själv, Oskar. Då har vi första lag in på väg mot varvning och det ser ut som det är lag nummer 52. Kan det vara så? I så fall är det Örebro AIKs mixlag. Örebro AIK lag 4 och Jakob Bergemalm som sprang ut på sin andra varv. Så det är ett mixlag passerat på ungefär 11 minuter. Och här kommer första damlag. Och det är ju då Gabriella Eliasson i startlag 1 som har gjort en fantastisk första halva första sträckan och passerat på 11:30. Och nu kommer det ett gäng, jag ser att det är ett start och ett första Oskarshamn-laget som är på väg in. Det är nummer 63 som ju är i ett starts ledande i herrklassen, Jonas Örn. Och vi har också ett Örebro-laget i Oskarshamn-lag. 41 är ett mixlag som är i ett start och 42 också. Så har vi Glanshammar passerar som nummer 23 och så har vi då det andra damlaget, det är startlag 2 och passerar på 12:30 har vi klockan nu, så det är fortfarande fina tider. Nummer 54 passerar och det är ju Östanskärlag 16 med Fredrik Hartman. Nummer 48 är Annette Blyckert Östansjö och så hade vi ett startlag också kvar på lagstigen. Nummer 64 är ett herrlag, det är start, Leif Andersson. Här har vi lag 45 och det ska då vara ett mixlag. Det är Mats Fransén som springer i Östanskärlag lag 4. Och så har vi nummer 31. Det är ju ett herrlag och det är Örebro AIKs andra lag med Matthew Ford. Nummer 46, en bekant man i löpbanan, KG Agarsson, Östansjö. Flitig tävlande i långloppscupen. Och så har vi 2 lag. Det är också Östansjö, Monica Molander i mixklassen. Och så har vi nummer 26 som är Per Kungsberger i herrklassen. Nummer 53 är Ann-Sofie Berg, Örebro AIK mix. Och vi ligger fortfarande på tider under 15 minuter. Bra jobbat.
Här har vi nummer 47 och det är Östansjö, ett mixlag. Och det är Eva Wistrand. Här har vi ytterligare, här har vi nog tredje damlag om jag har räknat rätt. Det är Östansjös damlag med Jenny Nelson. Så hade vi 97 och 97 är mix Östansjölag med Dag Redén. Och så hade vi nummer 27 uppfattade jag, ett herrlag med Rickard Låg. Rickard Lag ska vi. Nummer 19 damlag för Östansjö. Och är Tanja Halme. Och sen hade vi nummer 50 passerade i ett mixlag också från Östansjö, Anna Milander. Laget 25, ytterligare ett Östansjölag, Peter Tessell passerar. Och nu har klockan passerat 16 minuter precis. Nu har vi kontakt med våran förvarning som står så att när det är kvar då. Jag ska försöka få med alla förvarningar. Här kommer en annan erfaren löpare som har varit med förr, Arne Evertsson, Storedalen, lag nummer 40. Passerar på 17 minuter, lite drygt. Dagens första växling. Och 22:35. Man ska få se en ganska klar ledning för Julia. Och så har vi förvarning då på första herrlag i startlag 6 med Jonas Örn. Så Pierre Hemmingen gör sig direkt. Som sagt, förvarningen är cirka 300 meter från mål. Lag 20 passerar i startlag 7 med Johan Östman, så Filip Örn gör sig beredd till andra. Lag 24, Östersjöns första herrlag, Roger Bäckling. Andreas Jonsson gör sig beredd. Samtidigt växlar i ett start damlag som leder damklassen i överlägsen stil. 23:40 hade Gabriella Eliasson på första sträckan. Och Charlotte Nilsson ger sig iväg. Lag 15, andra damlag, Maria Asler och de ska direkt över till Pansy Stor. Så Pansy rör sig mot mål. Vi ser att Jonas Örn är på väg in. För att växla till Pierre Hemmingen, tredje lag av mål, första laget i herrklassen. Lag 42 förvarning. Och här ger sig Filip Örn iväg och han har sin mamma strax före sig spåret. Så det är en familjeuppgörelse. Lag 48, lag 23 förvarning. Lag 16 förvarning.
Lag 54 och lag 22 förvar. Lag 30 förvarna. Lag 28 förvar. Lag 64 förvar. Samtidigt som Glanshammar är på väg in för växling. Det är Oskar Österbo som lämnar över till Anton Österbo. Passerat 27 minuter. Lag 45 förvar. Lag 46 och lag 31 förvar. Lag 26 förvar. Heja på, kom igen! Lag 49 förvarna. Lag 53 förvarna. Lag 45, Vicklar, Vicklar och Mats Fransén som växlar över till Renata James. Lag 27 förvarna. Lag 97 förvar. Lag 19 förvarna.
Och bredvid spikerfältet så finns det bananer för sådana som har sprungit och behöver fylla på. Det finns bananer i motfältet. Nummer 27. Där tog Kjellin går ut. Och ytterligare ett Österföljd. 3 Österföljd släpps in här. Lag 50 är förvarnat. Nu ska det väl inte dröja så värst många minuter för vi har nästa växling då. På första lag på sträcka 2. Det har gått totalt 32 minuter ungefär. Det har 10 minuter när vi sträckan på det. Det var lag 50 växlade. Det var Arne Nylander som växlade över till Anders Kjellman. Lag 40 ska jag förvarna och lag 25 växla 30%. Och här har vi första lagen på väg in mot växling och samtidigt kommer Stordalen in på sin första växling. Och Julia går in på och en fin tid 35-16 passerar hon på. Och då har jag fått en ganska klar ledning med båda på smittan. Och för Stordalen är det Tina Forsberg som springer andra stället. Lag 41. Mitt lag då från ESA är förvarnat. Fick precis reda på att Österföljd visar upp en väldigt stor bredd i den här tävlingen. Man har ett åldersspann mellan 9 och 77 år i sina lag. Nummer 24 förvarnat. Det är ju Österfölds första lag, herrlaget, med Roger Bäckling. Nej, förlåt, det är Andreas Jonsson som ska växa till med framtiden. Nummer 20 och 63 preliminärt förvarnat. Nummer 24 ut då med Emil Fransik. 23 och 30 förvarnat. Filippan växlar över till Sören Forsberg. Sen uttalar det är lite kortare idag. Lag 15 angav förlaget och lag 42 förvarnat.
Lessebo som växlar över till Carl Vallius. Lag 16 förvarnet. Lag 15. Ja, det var ju inte så långt, det var det jag sa. Med 26 och 31 för förvarnet. Och där gav sig i ett startlag 3 damer iväg och det är Anna Örling som springer sista sträckan. Lag 22 i ett start förvarnade. AIK som har 31 här laget med Anders Nyman lämnar över till Jens Pettersson. 64 förvarnet. Ja, 54 kvar. Åtta förvarning. Gav sig Unge Andersson i det i första starten var att han springer i Vittva. Och säger att han får ett annat.
Börjesson ger sig ut på sista sträckan. Privata James växlar över till honom. Med Oskar på lag 4 mix. Nummer 27 förvar. Och här har vi varvning. På varv kvar har nu Fredrik Jonsson i Örbo mixlag 1. Lag 19 är förvaret också. För växling. Ett förvarnat. Här ger sig Oskar och Sjörs lag 6. Mixlaget, Lars Karlsson ut på sista sträckan. Lag 19, det är Oskar och Sjörs damlag 2 som växlar. Och där är det Hanna Henriksson som ger sig ut på sista sträckan. Lag 17 förvarnat. Lag 24 och lag 20 förvarnat. Här hade vi lag 27 som gav sig ut och det är Torbjörn Persson. Och här kommer i efteråt ledaren nu i den lag som ligger 2 i stafett. Och det är Johan Inga som mixlag 4. 2 mixlag och 7. Lag 23 förvarnat. Här är Österrike som ska växla. Lag 24, lag 20 och lag 23. Det är stenhårt om tredjeplatsen. Det är 3 härlag nu som gör upp dem och som ligger tillsammans. Det är Gränshammar, det är Gifstad och det är ett uppåtlag. Det här blir stenhårt. Och sen kom första damlag. Och det var lag Gifstads lag 1 med Tullhemmen som leder damplats. Så för närvarande 2 stycken mixlag. Först 3 härlag och ett damlag. Lag 63 förvarnat. Lag 97 förvarnat. Växling på lag 50. Det är låtets äldsta deltagare, Anders Kjellman, som växlar över till Peter Törnqvist. Lag 30 förvarnat samtidigt som lag 25 Östersjö växlar. Kent Johansson ger sig ut på sista sträckan. Nummer 42 är det förvarnade för värvning. Örbo-AIKs lag 1. Det är Torbjörn Karl Andersson här. Så lag 42 och det är ju Gifstads mixlag. Det är Ronny Antikoko. Så är det växling på Stordalen där Birgitta Jansson, välkänd löparkonsil, ger sig ut på sista sträckan. Och det är ju Rosmarie Malm, också en minst sagt rutinerad och framgångsrik veteran i märket. Och i Sverige ska jag säga.
mångårig SM-medaljör flera gånger. Lag 31 inför växling och det är nu då ett herrlag från AIK. Det är Kent Pettersson som vann för sin sista sträcka. Sin sista sträcka för varvning. Daniel Molander, det är ett rent familjelag här som växlar. Nummer 64 i ett start med Magnus Julin som är köpt på sitt andra lag. Och så har vi Andersson nummer 54 som verkar vara på väg ut i fältet. Inte helt ovanligt att han springer för Örebro Ekonomikslag, lag 6 för Örebro. 28 på väg in på växling. Eller för varvning, och det är också för lag 15 och där är det Jonas Jörnegren som är försträngda. Och lag 16, tredje damlag, det är tredubbelt start här och det är Anna Öling som är erkänd. Nu har lagen varit ute i 55 och 40. Det ser inte ut som vi får ett banrekord idag. Då måste Körde vi bilden för dig? Nej. Nummer 46 är på väg in på första sträckan och där springer Mikael Lindström. Lag 52 nu är förvarande. Start. Lag och då har vi första laget här. Örebro AIK, Erik Jonsson. Så har vi lag 53 och det är ju ett annat Örebro AIK-lag. Det är Mattias Rekonius och han ger sig ut på sitt andra varv. Och så har vi lag 26 och det är Östersjö med Tommy Paulsson som också är på väg ut på sitt andra varv. Och här har vi loppets tvåa. Det är också tvåan då i mixklassen. Och det är filmar i Johan Ingelman. Det menar jag att han filmar skador och han filmar under nummer 45. Här börjar Svanslänger kretsen ger sig ut på sitt andra varv. Och så har vi lag 22. De har ställt en paraply. Det är lag nummer 23, det är Glanshammar och Karl Vallius och det är lag 20. Och det är ju då IF Start och det är Sören Forsberg. Så Sören och Karl ligger ihop här och slåss Var lite social. Och nummer 27, och det är ju också ett Östhansjölag. Och så har vi nummer 47 som också är ett Östhansjölag. Och där tror jag det handlar om första gången. Det gick inte att fira fredag för man skulle springa på lördag. Så idag så ska ju jag och syster liksom ha mitt på.
Men det är fint. Ja, men Jag och Lotta firar ju. Och de andra som har gjort upp det. ja, ni Vi hade jättetrevligt. hon tyckte han var så rolig när han sitter den där raksträckan. Och här har vi lag 19 som är Oskar Pass, damlag. Och Lotta hon är sådär, och det är så härligt att ha en lång rak sträcka som man kan mata. Hon har flera sådana. Det ska ju då vara, om jag räknat rätt, 3an i här klassen så kommer. Anki var ju samma som kontor. Hon tyckte det var liksom vansinnigt och se fram emot de här långa raksträckorna. Startdamlag som hela tiden har då legat med i toppen, ett varv kvar. Nej, men du har sprungit den åt andra hållet. När vi sprang andra slingan på det här, när Tobbe fick vika ner sig. Det här Lindbackarundan. Ja, just det. Ja, Och då kan se även på damsidan så har det svårt att slå banrekordet. Då måste Tina avsluta det 10 minuter när man springer lilla Tyskingen och springer åt det hållet, då springer man i banvallen tillbaka. Och då har man ju... Det banrekordet som i ett start. Ger sig ut då på sitt sista varv. I ett start. Och det är ju Roland Eriksson då. Lag nummer 42, det är Ronny Rantakoko, fri startlag 5 mix, och lag 50 som ju är också ett mixlag från Östersjö, och det är Peter Törnqvist. Som går ut på sitt sista varv. RBK och det är ett herrlag. RBK lag 1. Så har vi två startarlag, ett damlag, lag 17 och ett herrlag, lag 25. Och det är Kent Johansson och Anna och Jenny Rennvall Malmkrona som hänger ihop. Alltså halva kvarset, 1 och 2. 1 eller 2. Ja, 1 eller 2 i här klassen. Franzén då 3, men han var ju långt bak. Han var ju säkert 45 sekunder. Men alltså, han som loppade mig som var förbi bakom mig, han måste ha gjort jättesnabbt. Så jag tror att han har bakåt här var det mer så. Lag 97 varvar, och då är det... Det hade du kanske. Det var nummer 31 som ger sig på sitt sista varv, Kent Pettersson. Örebro är på 2 här. Och så har vi andra damlag här på väg in på varv. Rosmarie Enman. 52an är det väl som ska komma på. Ja, Som har 15 på nummerlappen. Då vågar jag nog säga segrare Fredrik Jonsson, Örebro IK:s mixlag. Fredrik som faktiskt var med och slog banrekord i fjol också. Först ska vi ha in ett par lag på varvning. Det är Ola Andersson som ger sig på sitt sista varv för Örebro IK:s mixlag. Och så har vi även Storedalen som ger sig på sitt andra varv, Birgitta Jansson. Så ska vi ha in ytterligare ett Östersjölag på varvningen när vi tar emot vinnaren. Och det är laget på Julia Jonsson och Fredrik Jonsson har en segertid på cirka 1.08. Väldigt bra tid. Och jag kan säga att det var väldigt nära rekordet i mixklassen som är 1.07.33. Så det var väldigt nära ett banrekord just för mixklassen. Men lag 28 varvar här, och det är Jonas Janegren som ger sig ut på ytterligare ett varv på 9 kilometer.
Långkast sista kväll, tävling, 20 år och 25 år. Att man ska vila fram till varvet. Nej, precis. Och då har vi loppets tvåa förvarnad med Johan Ingald i start. Och det är tvåan nu, mixklassen är tvåan i hela stafetten som alldeles strax kommer att slå in på. Varvning har vi på lag 46. Och det är Östan Sjö och Mikael Wistrand och på lag 5. Den här ingår där. Då har vi målgång på Johan Ingald i start och i hans lag har då Maja Eriksson, Daniel Andersson och så då Johan Ingald sprungit och går in på en tid på 1:10:45. Och då har vi lag 20 och 22 sägs det här. Ja, just det, 22 är varvningar. Lag 20 i start ligger strax före lag 23 Glanshammar då. Och det blir en skottstrid där då. Och det ser vi i herrklassen. Och då har vi skottstrid. Och den verkar då Sören Forsberg visat att gammal är äldst och tar segern i herrklassen. Sören Forsberg tar i ett start. Första laget. Bra kämpat av Glanshammar och Karl Wallje som kommer alldeles bakom. Grattis till Glanshammar och en fin silvermedalj i herrklassen. Roligt med en kamp där. Det lugnt. Det var lite fantastiskt. Det var ju skitbra. Vad gick en tid då ungefär? 32. Och klockan har nu passerat 1:12 så jag tror de här två gick under 1:12 och det är bra tider med tanke på att det lär vara ganska tungsprunget ute i spåret. Ja, då har vi lag 24 på väg in och det är bronsmedaljören i herrklassen. Lag 24 som också länge var med i täten. Och det är Emil Franzén som har avslutat på ett bra sätt. Han går in på en 13:25 ungefär och en bronsmedaljör. Sen har vi flera, mycket grönt här i skogen, Östansjö och det är lag 27 som varvar, lag 48 som också varvar Östansjö och så har vi också, ser jag, ett bekant löpsteg, nummer 45 Per Börjesson som också är på väg in för varvning. Och så tror jag att vi ska välkomna första damlaget in i mål. IF Start lag 1. Och då är det ju Tina Henninen som avslutar. Gabriella Eliasson och Charlotte Nilsson gjorde de två första sträckorna föredömligt. 1:14 och 15 preliminärt per start som alltså segrar i damklassen. Grattis! Nummer 26, ett Östansjölag. Tommy Paulsson går ut och varvar här. Och lag 47, mixlag från Östansjö, Lars Karlsson, ska också ge sig ut på ytterligare ett varv här.
lite sådär då. Ja. Här har vi ett damlag, Östansjö, som varvar, lag 19. Hanna Henriksen. Och Kanstad. Och här har vi lag 63 då på väg in mot mål. Och lag 63 det är inget mindre än ett herrlag från IFK. Det är 4 då i herrklassen. Där har Jonas Örn, Pierre Hemminen och Roland Eriksson från. Lag 42, också ett IF-startlag och ett 3 då i mixklassen. Och det sprang då Jonas Svensson, Sara Hardell och Ronny Antakoko. En tredje plats. Lag 50, Östersjö. Förbanan. Det var ganska stor lömning. Heja Torbjörn! Heja! Kom igen nu Janne! Bra jobbat! Hela vägen in! Sluttid för laget här 1840. Vilken kille! Det är själv mig. Vilken kille. Det är imponerande. Hela vägen in! Det är ett herrlag som har bra på väg in och där var det jämnt där. Det är Sankt Pettersson som går in i mål. Och sen kommer ytterligare ett bra lag och det är Ola Andersson som har avslutat starkt. Och det är Örebro Mixlag, lag 6, Fredrik Hartman, Lisa Hjalmarsson och avslutningsvis Ola Andersson som har slutat. Kom igen Daniel! Mixlag från Östersjö på väg in mot mål och i det laget då det berömda Norrlander-laget. Monica Norrlander, John Norrlander och så Daniel Norrlander avslutat för Östersjö. Lag 8.
Tvåan i damklassen på väg in mot mål, Rosmarie Enmalm, och hon har sprungit tillsammans med Marie Dansler och Pansy Ståhl och en silvermedaljör här, och tiden 1:20:30 preliminärt. Och så har vi lag 64 på väg in, och det är ett herrlag från IF Start. Där Magnus Julin avslutar, Leif Andersson och Hugo Örn har sprungit de 2 tidigaste sträckorna. Ja, det är skitbra! Hur bra man kan vara efter 9 kilometer. Ja, nya mål ensam. Nej, ja, det är klart Lag 17 är ju Österfors, ett första damlag, och det handlar om varvning. Så har vi målgång på lag 28, Östernsjö lag 15. Och det var Jonas Janegren som avslutade efter att Erik Jansson och Fredrik Billström sprang de första sträckorna. Vi tror att vi kan hålla tid. Har vi Storådalen in på väg, och då tror jag det handlar om varvning för Birgitta Jansson. Och så har vi målgång på ytterligare ett Östersjölag, och det är ett mixlag 46. Det är Mikael Lindström som avslutar hans lag och K.V. Alvartsson och Ida Wistrand också sprungit. Målgång för ett Örebro-lag, ett mixlag, och det är Mattias Elsonius som förvaltar Sofie Bergs och Anneli Petterssons första sträckor. Mattias, hur många gånger har du stannat och pinkat? Ett herrlag från Östersjö, nummer 27, på väg in i mål, och här har Rickard Lager, Torbjörn Kjellén och Torbjörn Persson sprungit. Och så 16, 3an i damklassen, stor applåd, fristart, lag 3, Glenn Nilsson, Yvonne Nilsson och Anna Öling sprang sista sträckan. Grattis! Och en sluttid på 1:27:10 preliminärt. Målgång på lag 22, och det är i ett start herrlag. Målgång på en mixlag från Östersjö 2, lag 48, och det var Anette Blöckert, från Jolin Ekström och Jörgen Andersson som har sprungit. Och så har vi även målgång för ytterligare ett mixlag. Per Börjesson avslutar, och Mats Fransén och Renata James har sprungit i det laget. Ja, kapten. Det är bra, Lars! Lag 47, ytterligare ett mixlag på Östersjö. Kommer tätt på given här. Och lag 47 har Eva Wistrand, Ella Rudolfsson och Lars Karlsson sprungit. Och välkomna på bananer.
Här har vi ett Östansjölag som kommer mot mål ytterligare och det är ju lag 19, 4 i damklassen och där har då Tanja Halmö, Hanna Söderqvist och Hanna Henriksen sprungit. Grattis, 4 i... Tänka bort det där. Här har vi då målgång på lag 26. Ett herrlag från Östansjö. Och jag har Per Kungsberger, Henrik Ljung och Tommy Paulsson. Och så har vi ytterligare målgång på lag 50. Och det är ett mixlag från Östansjö. Nämligen Östansjö lag 9. Anna Wilander, Anders Kjellman och Peter Törnqvist har sprungit där. Och här har vi då målgång på Östansjö, mixlag. Och det är lag 97. Och där har Dag Rydén, Anna Börjesson och Anders Edlund tillryggalagt de 18 kilometerna. Ja, det var det jag pratade om. Han skulle egentligen sprungit fri. Han var så lågt. Kan lägga. Och så välkomnar vi in Östansjös lagledare Kent Johansson. Som har sprungit tillsammans då med Peter Tisell och Niklas Oskarsson och gjort det i herrklassen. Och avslutat stafetten fint. 1.35 tid ungefär. Och vi väntar in ytterligare 2 lag då som är ute på banan fortfarande. Men ute på... Och då välkomnar vi in 5:an i damklassen med en stor applåd. Vi som är här i alla fall då. Det är Östansjölaget, Jenny Nelson, Lena Stadokovskaja och Jenny Renvall Malmkrona som har avslutat. Då ger vi Birgitta Jansson en stor applåd tycker jag för ett väl genomfört lopp igen. Och hennes lagkamrater har varit Arne Evertsson och Tina Forsberg. Och avslutar stafetten på en tid på ganska precis 1.40 tror jag. Min klocka i alla fall. Grattis till Storedalen för fint genomfört lopp. Och då ska vi ha alla lag i mål och då behöver man inte vara ute längre om man inte vill. Det är ju frivilligt. Men vi rör oss inåt och får prisutdelningen inne på kafeterian om ungefär 20 minuter. Så klockan 14.00 prisutdelningen är de 3 första i varje klass som kommer att få hederspriset.